Finns det något? Men du, om vi går till vanliga hjältar då, som finns i verkligheten. Vilka hjältar borde uppmärksammas mer, tycker du, som är osynliga? Ja. Är det någonting som du ja, Anders. Ja. Vad ska jag säga? Jag vet inte. Du kan börja med svara på frågan. Så klass 9B kryllar väl inte av hjältar precis? Nej. Vi börjar oss närma oss nationella provet, Anders. Ja, ja. Du måste försöka att skärpa dig, Johan. Det kan dyka upp frågor i geografi. Då kan du inte svara Östergötland, Småland, Halland och Hyland. Du förstör för dig själv och alla andra. Det är dags att sluta reta Annika för bullfitta. Det är ovärdigt, det är kvinnoförnedrande och det är fruktansvärt barnsligt, ja. Johan. Ja. Vad ska vi göra åt det här då? Vad ska vi göra? Mm. Nu börjar din handstil bli så bra att man ser hur dåligt du stavar. Ja. När du skriver... Hur ska jag kunna förklara för dina föräldrar när du skriver Libanon istället för Libanon? Och det är inte roligt att skratta åt Annika när hon har mens och kräks upp saftsoppa i matsalen. Och hur, Anders, varför måste jag skämmas när hemkunskapslärarinnan kommer upp till mig på lärarrummet med avföring i pannan? Du kan bli tvångsomhändertagen för detta. Det är allvarliga saker. Vi måste bli den bästa klassen i kommunen. Vi måste höja oss fler.